står vid revens grund och drömmer mig tillbaka. En gång för länge sedan blev jag stor. Då ville jag flytta hemifrån. Kände jag kan inte stå och hänga på en grep livet ut. Så jag ville bege mig in till storstaden. Storstaden, det var Norrköping. Vi ser rådhuset. Och alldeles i närheten av rådhuset, där hade jag min första lägenhet. Och dit bort ska vi gå ganska snart. Men vi vänder oss om och tittar bakom oss. Här har vi Pallas. Här gick man och dansade förut. Man höll på med sällskapsdans. Men jag tyckte det var dölöjligt med sällskapsdans. Nu har de slagit igen Pallas här. Den nya generationen har väl upptäckt, precis som jag gjorde redan, att det är löjligt med sällskapsdans. Det är dölöjligt med sällskapsdans. Nu vandrar vi bort mot rådhuset här, till min första lägenhet. Det var ju i mitten av 1970-talet som jag blev stor. Allting var ju lättare för. Det var inget problem att flytta hemifrån då. Skaffa ett jobb på pappersbruket här borta. Skaffa egen lägenhet. Nu bor ju de flesta hemma till de kommer upp i 40-årsåldern. Sitter väl och spelar Super Mario. Sen blir de väl utkastade. Eller också flyttar föräldrarna hemifrån. Jag tror vi är på väg därhen att det är föräldrarna som flyttar hemifrån före barnen. Vilka tider vi har hamnat i. Och jag råkar ju rätt illa ut när jag kom till stan alltså. Vi hade ju hellre gått hemma med grepen och suttit inne och spela Super Mario till jag kom upp i 40-årsåldern åtminstone. Kanske 50-årsåldern. Ska vi gå och titta på vad som hände för mig när jag kom till stan? Och här uppe till vänster var min första lägenhet på Trädgårdsgatan här i Norrköping. 450 kronor i månaden. Och jag tittar upp mot fönstret där jag en gång i tiden stod och glodde. Och där uppe stod jag och glodde på andra våningen. Min första lägenhet. Och här, i det här gathörnet, här börjar mitt första helvete. Här åkte det spårvagnar så hela huset rystade. På den tiden när jag flyttade in till Norrköping åkte det mycket raggare på gamla Rostegatan. För flickorna, de gick på Rostis, gjorde de. Där åkte raggarna, så åkte de förbi mig här. När de kom fram hit där spårvagnen åker, så stannade de till. Så gjorde de en burnout mellan 18 och 0. Det låg jag och lyssnade på i 3 år. Sen stod jag inte ut längre. Och när jag hade legat och lyssnat på burnout i 3 år, då började jag tröttna på det. Då flyttade jag till det här centrikhuset här. På gamla Rostegatan. Riktiga raggargatan. Och där högst upp satt jag och tryckte. Då har de byggt mycket nya just där. Men då hade jag utsikt ända ner mot Pallas. Så jag kunde se när de höll på med sällskapsdans. Jag såg ju. De dansade sällskapsdans där nere på Pallas, gjorde de. Vad hände här då? Vad blev det för problem här? Jo, jag blev tvingad att titta på utvecklingsflickor mot min vilja. Det var så här. Vi går en liten bit ner på gamla Rostegatan. Här har de byggt mycket nya just. Varje morgon när jag vaknade gick jag till fönstret, tittade ner här, ut mot gamla Rostegatan, ner mot Revens grund, strömmen här. Och här låg en sytillbehörsaffär, den är riven nu. Man har byggt ett stort nytt hus här. Där stod det alltid någon tant utanför som hade varit och köpt en klänning eller fått en omsydd och kolla om den var för lång eller för kort. Men så ändå började de sätta upp reklam på gaveln. Och det var då mitt elände började där på gamla Rostegatan. De satt upp utvikningsflickor. En smyg tittare ström. De bara måttade på med utvikningsflickor. Varje morgon när jag kom till fönstret. Utvikningsflickor alltså. På gaveln här. Och då var jag tvungen att stå och glo på. Man kunde ju inte låta bli att titta helt enkelt. Men sen i alla fall jag gnällde och klagade som fan gjorde. Fick jag hjälp av gatukontoret faktiskt. Ska se vad de hjälpte mig med. Här gick jag in och här gick jag ut när jag bodde här i centrikhuset på gamla Rostegatan. Men vi går gamla Rostegatan bortåt. Dit där jag jobbar.
fick ju jobb på pappersbruket. Det var ju lätt att få jobb på den tiden. Men då fick jag gå på Rostgatan där. Det var ju ett jävla helvete också. För här åkte ju raggarbilarna. Långa, långa karavaner. Och de vevade ner rutan. Skrek de till mig. Kunde bara skrika. Fanns väl en del lite mer utvecklade raggare som kunde skrika. Skrek de, men normaltvis skrek de. När jag hade gått en bit på gamla Rostgatan svängde jag ner och gick genom Svartsjöns varv. Ja, här har man gått och grymta många gånger. Helt utarbetad. Vi ser Bergsbron, havets kraftstation i bakgrunden här. Här hade jag mitt första jobb. Och där uppe, på övre våningen i det där huset, vi satt två stycken i ett kontrollrum. Han skulle introducera mig, skulle han göra. Hävde att man blir lite lurig på nätterna, sa han. Det händer att man lutar sig lite ibland. Så han la sig lite försiktigt på köksbordet där för att introducera mig lite där. Gud vad jag sov här på kraftstation på Holmen. Tror inte jag var vaken många minuter. Det går rätt fort alltid, det gör. Jag blev väl några år här på kraftstationen, så blev jag omplacerad. Under den tiden hann jag skaffa stereo och bil. Jag hade egen lägenhet. Vi ska gå till nästa ställe där jag jobbar. Och här bakom mig var ingången till Holmens pappersbruk. Där kom ingen in som inte jobbade där. Nu är det annorlunda. Nu har det här blivit ett industrilandskap där folk strövar runt kors och tvärs. Och här i ett hus, här satt portvakten. Han hette Putte. Han kom ut och gormade ibland på folk och undrade vad de gjorde här. Jobbar du här? Nu har det blivit lite annan verksamhet här. Man spelar fiol och sjunger och slåss och håller på med allt möjligt. När man jobbar här en gång i tiden, då uppskattar man väl inte den här industrimiljön riktigt på samma sätt som vi gör idag. Och nu är jag inne på industriområdet. Här inne låg pappersmaskinerna. Jag känner det, det var här jag satt. Det är ju parkering. Jag blev ju omplacerad till ångfördelningsmaskinist. På med ånga, hade två ångturbiner som jag tittade till här någon gång ibland. Men de gick ju bra, de gick av sig själv. Så jag satt väl mest och sov här också. Jag var bara sova vidare. Ångmaskinist var ju lite grann ett ensamarbete. Hade ju inte så mycket arbetskamrat. Men det var gott om kackelacker. Man fick lära sig att trivas med kackelackerna. Sen hade vi en vit katt också. Men den hade fått lila färg på sig. Så den var lila. Men så en dag knackade på. Det var Anticimex. Hon skulle utrota mina kackelacker. Var ju skitförbannad. Hon låste in katten i min hytt. Så sprutade de med gift under hytten. Så katten, han mådde ju inte bra. Fick ju trösta katten sen. Jag gör och klappa katten. Men han kom igen sen. Sprang runt där i många år. Det gick bra. Kackelackerna gick det lite sämre för. Men det kom snart nya kackelacker. Jag var imponerad av deras snabbhet. Av kackelackernas snabbhet var jag. Det var något jag tog med mig. Tog med mig ut i livet sen. Jag lämnade pappersbruket. Kackelackernas snabbhet. Jag tänkte på kackelackerna gjorde jag. Fick jag upp farten sen i livet i alla fall. Lite grann i alla fall. Så jag lämnade grepen på landet och flyttade till stan och satt mig och halvsov. Ett halvt liv. Ja, tänk vilket livsöde. Det är ju mycket som har förändrats. En 20-åring idag, man fick se en kackelacka på sin arbetsplats. Så vi ringa polisen. Men klimatet på arbetsplatserna har nog hårdat lite. Det är inte så många som dricker sprit och sover på jobbet längre. Nu är det till och med svårt att få jobb. Att gå hemma, äta skorpor och spela Super Mario hela dagen. Allting går bara snabbare och snabbare. Det bara måtar på. Snart sprängs vi. Fan, det är bättre att stå och hänga på en grep. Se dum ut. Man bara måtar huvudet fullt med all möjlig skit. Man får inte värja sig längre. Man får inte värja sig mot det här skitet. De
måttar på oss med en urklam och... Aj, fy fan, så är det. Vilka tid?